när du håller event hos oss så är du aldrig ensam. Det är alltid en eventvärd på plats under hela ditt event. Kan inte du berätta lite, vad gör eventvärdarna under våra event? Som eventvärd sköter vi all teknik här på plats. Vi hjälper till med eventuella livestreams, om det skulle dyka upp någon chatt online och så vidare. Vi är här 30 minuter innan till 30 minuter efter eventet för att hjälpa till med allt det praktiska. Så sammanfattningsvis, våra eventvärdar stöttar er med allt det praktiska under hela eventet, så att det enda du behöver tänka på är att bringa värde till deltagarna.